Senast såg vi henne i Mello 2020 där hon framförde låten We Are One. Men redan i början på 2000-talet så medverkade hon i det ikoniska tv-programmet Fame Factory. Under sin karriär har hon varit del av flera grupper, bland annat O'Laura som slog igenom med låten Release Me, som inte bara blev en enorm hit utan också banade vägen för en ny form av kommunikation i samarbete med Saab i det här ikoniska reklamsamarbetet. Välkommen till Tidaön! Tack! Så kul, kul att ha här. Så kul att ha det här. Vi sitter också här med två presidenter som inte har gjort ett skit. Men vänta, ni har väl ändå gjort den här festivalen? Ja. Eller? Det ska ni ha. Det här är ju fantastiskt. Men ni har ju vunnit ett pris till och med. Men det ska vi prata om lite senare. Det går bra. Först ska jag prata lite med Frida. Hur mår du? Ja, men jag mår bra. Ja. Alltså, jag är lite nervös. Men jag förstår. Jag ska sjunga en ny, eller det... nästa singel för första gången här. Ja. Men du får göra det. Alltså jag hörde om det skivbolaget nu. Vad sa de? By the way, nej, vi har inte fått svar än. Men det är en avskalad liten specialversion på den singeln som ska släppas och det är Fading Like a Flower, alltså Roxette. När Marie gick bort så ville vi göra en hyllning och vi har gjort vår egen tolkning, Alex. Så att jag är så här, det är första gången jag ska köra den. Gud vad spännande, gud vad roligt. Men mår du bra i övrigt? Jag mår bra. Ja, gud vad underbart. Ja. Underbart. Men jag läser här i mina papper på en iPad att du har gått musikklasser. Ja. Vilka musikklasser? Alltså inte grundskolan. Nej. I grundskolan så var jag ju bara ballett och konståkning. Oh my god. Och så gick jag då, jag gick bara ett år på Svenska Ballettskolan, sen blev jag utkickad för jag var så omogen. På vilket sätt? Jag vet inte, jag kommer ihåg att läraren bara, Frida kan inte gå kvar, hon kan inte koncentrera sig, hon är för omogen. Och då gick jag in på konståkningen till 100% med en rysk tränare som bara, njet, rastvat riket är det. Så det var mitt liv, men jag älskar att sjunga, men det var liksom, men det var rytmus. Det var det som var musikklassen, rytmus, gymnasiet och man traskade omkring i mjukisbrallor och mokasiner typ i tre år och hade 1000 band. Hur har liksom både ballettskolan, konståkningsskolan och musikklassen, hur har det påverkat din karriär och din kreativitet nu? Det har nog påverkat jättemycket, för att redan tidigt så märkte jag att det låter lite ryskt, liksom det är hårt, men typ att jobbar man hårt så kommer man utvecklas och det kommer vara kul när man utvecklas. Alltså gör jag de där hoppen om och om igen så kommer jag klara dubbelaxel och landa det. Alltså just den där tillfredsställelsen att man förstår att hårt jobb ger avkastning liksom. Har du gjort, gjorde du en dubbel, två dubbelaxel? Jag gjorde ju trittlar. Nej men ursäkta, är det tre varv? Ja det är tre varv. Det är livsfarligt på konståkning. Ja. Jag försöker ju nu, det går ju inte. Nej. Alltså det är, men man måste ha hjälm, jag tycker det är skandal. Är det inte det? Nej, men det första åren hade man ju det, men sen lärde man sig. Mm. Mina barn måste ju ha hjälm såklart, när de åker. Bra, sen var de med i Fame Factory. Alltså jag trodde att du skulle säga La Rox, alltså Boomzy Boom som gick på ZTV, att det var det legendariska programmet. Känner ni till Boomzy Boom? Nej men ni är för unga, youngsters. Det var ZTV-tiden, det var också ett legendariskt program där jag var hett flicka och dansade. Hett flicka, alltså jag dansade, jag var husballett. Oj! Med en, i alla fall, men Fame Factory, det stämmer också. Berätta allt. Nej, men jag åkte ju ut där också. Ja, jajamän, vi går vidare. Alltså, för jag ville sjunga en jazzlåt då. Och då kom jag ihåg att Bert Karlsson... Ja, men han bara... Och jag hade också min jordgubbsklänning som jag sen hade med O'Laura. Jag älskar den där jordgubbsklänningen. Lite samma style som den här. Han bara, du ser ut som en liten jordgubbe, men det där kommer inte funka. Så här. Men klipp till att det funkade. Look at me now. Bam, Men var det kul om i Fame Factory? Var det liksom alltså man fattar inte riktigt. Jag jobbade på Wallmans salonger då. Mm. Och då sa de så här, men det kommer några, det ska tydligen bli något tv-program av något slag. Mm. Så att vi sökte ju allihopa, det var i de lokalerna där vi jobbade. Så att vi kom bara in lite tidigare och sjöng lite. Och så kom jag vidare och vidare och vidare. Mm. Och så var det precis jag inte kom in i huset. Men det kan gå bra ändå. Det går hur bra som helst ändå. Sen gjorde du det här ikoniska, legendariska reklamsamarbetet med Saab. Ja, just det. Hur gick den processen till? Låten kom ju till först, eller hur? Låten kom till först. Och jag hade ju mitt band O'Laura och vi hade liksom börjat puttra lite i Stockholm och bara börjat spela runt på lite olika klubbar. Och, vi hade hållit på i fem år när Release Me slog igenom.
Och vi hade jobbat på vår skiva och spelat in på nätter, svettigt, varmt och jobbat med de här låtarna. Och sen så var det ju så att Release Me kom in på ett bananskal. För att det var när jag gick på Memus då, fortsättning på Rytmus. Mm. Och då var det en kompis där som hette Erik Altoff som frågade, du, jag skrev en låt. Det är en demo, kan inte du testa att sjunga den? Så här. Och man höll ju på att sjunga på varandras grejer hela tiden liksom. Så han hade spelat in någon demo, I am the wilderness, så här. Och jag höll precis på att spela in Oloras första debutplatta samtidigt. Och han var i de där lokalerna, Cosmos hette det då. Det är de här legendariska studion Viskans tull. Så jag hade suttit i lurarna hela dagen och liksom sjungit och liksom, hade lite dåligt självförtroende. Som det kan vara om man jobbar liksom länge med något och bara, fan, jag sätter inte tagningarna. Skulle lägga trummor, kom ihåg. Så jag bara, nej, men jag går upp till Erik och lägger det där nu. Och så minns jag att vi tog typ en eller två tagningar. För det där, ibland är det så med vissa låtar att det bara stämmer. Liksom. Att det, man behöver bara öppna munnen. Och så stämmer allt. Så gick det, men då hade vi ingen aning om att det skulle bli något. Weeping Willows hade fått gigget egentligen till Saab. De hade, för egentligen tror jag skulle vara Please release me, let me go, for I do-do-do-do-do, den där gamla 60-tals, 50-tals. Men sen så bara tyckte Saab att det här var kul. Så. Och då sa vi, kom ihåg att jag sa någonting, att jag undrar vem som ska sjunga den egentligen. Och, för det var ingen människa som visste vem jag var där. Man visste ju inte. De bara, ja, vi får se så här. Men tack för demon. Och sen så men tog det ju hela världen. Ja. Så den, liksom, den versionen som är inspelad, det var den när du var trött i rösten? Ja, men typ. Alltså, jag vet inte om jag kände mig så trött. Ja. Jag minns att jag hade skitbra lyssning i lurarna. Ja. Alltså, när man sjunger in så hör man ju sig själv. Och helt plötsligt bara, var så lätt att sjunga. Mm. Det kanske var att jag hade stått där nere och haft en annan lyssning innan. Så jag bara fick byta rum, byta luft. Mm. Så att det var, ja. Men så konstigt hur det är. Ja. Och kände du att liksom, kände du någonstans att så här, det här, nej, men det här tär på min konstnärliga frihet, att det här nu blir liksom kommersiellt i en Saab-reklam, eller kände du liksom så här, fan vad kul? Alltså, på den tiden så var det ganska ovanligt att man gjorde reklamgrejer, och det var ännu mer ovanligt att det slog så mycket med en reklamlåt. Mm. Det var ju liksom, José González hade gjort någonting innan, men det var jätteovanligt liksom. Så att dels så fattade vi ju inte att det skulle bli så stort över hela världen, och sen var det också lite fult. Alltså, i Sverige var det så här, Saab-bandet, och jag vet att det kändes lite jobbigt, för jag hade ju hållit på med musik dag och natt och även med Olora i 5 års tid. Så att jag tyckte det var lite svårt också. Jag var stolt, för jag älskade låten och det kändes bara så naturligt när jag sjöng med. Det var blandade känslor, för en del var ganska dryga också. Samtidigt så var ju publiken helt otroligt. Alltså, man kände att den gick rakt in, och det kommer jag aldrig glömma hur det kändes. Och det känner jag ju fortfarande, att den hittar in i folk liksom, på något sätt. Så det är så bra låt. Jag är så glad att jag har fått att jag får ha den. Liksom. Så. Kör du Saab idag? Nej. Gud, du har inte kunnat tänka. Jag bara, det är sån där vd i Volkswagen. Ja. Nej, men alltså, jag tog ju körkort ganska sent också, så att jag körde ju inte ens bil då. Men fick ni varsin sån? Nej. Nej, det tycker jag. Men vad otrevligt. Alltså, vi körde hur? Men alltså, vi förstod inte, vi var ju liksom unga och dumma. Vi var bara så här, nej, det kunde skulle ju ha krävt lite, men det gjorde vi inte riktigt. Ja. Vi var bara så här. Ja. Sen gick de ju tyvärr i konkurs. Ja, och nu är det för sent. Ja, men nu kan du göra någonting med Volvo kanske. Ja, kanske. Ja. Vad kommer vi se dig, nu var du med Mello i år. Vad ser vi dig snart? Ja, men, you tell me, vad händer med den här när världen? När Rona är över. Alltså, då har jag ju, dels så släpper jag den här singeln, men sen har jag ju massa låtar som ligger och puttrar och väntar som jag kommer släppa. Och jag skriver också ganska mycket nu. Det har liksom öppnats någon slags tomrum för kreativitet. Och sen, jag skulle ju åkt på den här stora Diggiloo-turnén. Nej! Jo! Det är min dröm. Jag skulle sjunga med Tommy Nilsson till exempel. Och Sven Salmensen, alltså... Yeah. Till stan. Jag älskar Diggiloo. Har du gjort Diggiloo tidigare? Nej, det var första gången. Vilken bummer. Ja, men så jäkla... Men nästa år. Det kanske blir nästa år. Har den ställts in?
Ja, den är säkert. Ja. Men det var också sent, så vi bara, det kanske blir av. Får jag DM'a med dem på Instagram nu för att få biljetter? Det kommer ju inte, nej men det kan ju du glömma. Du kan få ta till nästa år. Men då ses vi där. Mm, då ses vi där. Ja. Det gör vi. Så det, i gröna gräset. Mm. Nu ska vi välkomna in er i som samtalet. Som vi väntat. Så nej, jag skojar. Ni har ju faktiskt också gjort något helt fantastiskt. Ni har vunnit en guldpenna i One Club. Heter det? The One Club. One Show. One Show. Ja, jag har fått så mycket olika. Ja, jag fattar. Men den har flera namn. Vilket pratar vi om? Nej, men jag vet inte ens än. Men The One Show, jag tänker. För ni gjorde ett studentprojekt med North Face, eller hur? Mm. Så spännande. Och du heter Fanny? Japp. Och du heter Olle? Ja. Mm. Gud, vad härligt. Berätta om ert projekt. Det var, vi hade många idéer. Det var liksom det sista vi skickade in som kom upp. Och så, det är liksom foton. Så gick vi ut i skogen. Tog några foton och Fanny råkade vara uppe på ett snöigt berg någonstans i Europa och tog några foton där med. Var det innan corona? Ja, det var innan corona. Mm. Och så satt vi ihop allt och så blev det ganska snyggt och coolt. Mm. Det blev riktigt snyggt. Och som jag förstått så går ju du PR, eller hur? Och där kanske man inte alltid är liksom, det kanske inte alltid är superkreativt om jämför med andra roller som finns i samma områden helt enkelt. Men här har ju du ändå varit kreativ. Hur har det varit att vara kreativ? Wow! Nej, men alltså vi träffades egentligen av en slump i skolan, för man umgås ganska mycket med sitt egna program. Mm. Och sedan kom kreatörerna och kickade ut oss ur ett rum. Och, som de ofta gör. Som de ofta gör. Mm. Hierarki. Mm. Nej, men och så sa de typ, så hade vi en liten disput om vem som skulle få sitta i rummet. Mm. Vems jobb var viktigast. Oj! Och då sa de, men vi ska sitta och idea för liksom One Show. Mm. Vi ska tävla. Och då sa jag typ så här, innan jag skulle gå ut genom dörren, jag vill också tävla. Mm. Och så sa ni så, men dela mer av dina idéer då. Och då var jag så, nej men jag har jättemånga idéer. Mm. Men då får ni ta in mig typ. Mm. Bra där. Ja. Verkligen! Ja. Så att, och sen startade de en podd. Och sen fixade jag in mig på den också, på något sätt. Vilken hustler. Och sen började vi prata i er typ poddstudio. Just det. Om massa olika liksom, tankar och idéer. Mm. Och då berättade de om det här och sen bollade vi lite den. Och då skulle jag också upp till Åre innan covid. Då. Och då så sa jag bara, men då skulle jag kunna få det så här och då kan vi slå upp det så här. Typ. Och så blev det så bra. Det blev snyggt. Är ni nöjda med Fanny? Ja, vi är jättenöjda med Fanny. Ja, kul. Det är klart vi är nöjda. Är du nöjd med? Verkligen. Det var jättekul. Ja. Det är roligt att liksom, för i deras podd pratar vi ganska mycket om så här roliga fördomar kring alla program. Mm. Och då är PR, event och vända på Nocco-flaskor och lite sånt. Mm. Sa inte du precis när du kom in här, varför står det inte Nocco på bordet? Jo, sa jag. Men då var det också så här kul att typ få bevisa att det är att man inte ska vara så fast i sina roller. Vi skojar mycket om stereotyper och fördomar i skolan. Mm. Men att det är så skönt att få ett kvitto på att man kan mer än vad man blir lärd på sitt program. Mm. Mm. För Frida, du har gjort jättemycket också inom musik. Du har gjort grupper, du har varit solo, du producerar, du skriver, du gör allt möjligt. Mm. Kan du relatera i det här att få framgång i någonting som inte är ens huvudarbete, så att säga? Ja, och också bara våga hoppa ut på någonting som man inte riktigt vet. Jag tänker på när jag startade Cookies and Beans med Linda och Charlotte. Alltså vi hade ju ingen koll på hur man bokar och grejer. Men när man inte tänker så mycket utan faktiskt går efter magkänslan och tar hjälp av varandra. Att man inte försöker fixa allt själv. Det är någonting som är så otroligt viktigt och kul. När man får frågan så blir man ju glad också. Så att dels tog vi hjälp av varandra i den här lilla gruppen och jag kommer ihåg att vi skrev så här handskrivna brev till alla små countryfestivaler i hela Sverige. Vi visste ju inte ens att det fanns sånt, men vi var ju hooked på country. Mm. Så att då skrev vi brev, spelade in demoskivor, det här var ju 1000 år sedan då, som ni förstår, och skickade ut och åkte på vår första Sverige-turné. Liksom, och bara, det känns ju så mäktigt när man gör det själv från början. Och också hoppar ut och känner, men vi behöver ingen bokare till det här. Vi ringer och kollar och så märker vi, aha, det är tydligen så här man ska prata då. Så vi lärde oss ju otroligt mycket på det. Det måste ju ni ha gjort verkligen i det här projektet. Liksom. Ja, vi är kreativa team lite som band kanske. Det kanske inte är så stor skillnad. Nej. Förutom att vi inte turnerar.
Nej, nej men liksom, och sen att man hjälper varandra med skills, som att jag tycker det är ganska kul att ringa och snacka in oss. Det är mycket lättare att snacka in oss än om jag skulle ringa och snacka in mig själv. För då kan jag säga så här, då kan jag skryta och bara, alltså, då, vi kände oss oövervinnliga liksom, tillsammans. Hade det bara varit mig så hade jag ju liksom bara, jag kanske kan sjunga lite grann, alltså mycket svårare. Och, men då fick jag den rollen medan Charlotte är stjärna på liksom ljud och teknik och allt sånt. Och medan Linda är, hon är bara feel good och sjunger som en queen och pumpar på den positiva energin. Men just att så här, förstå vad man har för fallenheter och men då får du göra det. Jag behöver inte tvinga Linda att ringa några samtal. Utan vi hittar vad vi har skills i och vad vi tycker är kul. Liksom. Sen kanske man vill utmana sig själv och bara, nej men nu gör jag det. Liksom. Eller nu ställer jag mig i mitten och gör ett gitarrsolo. Liksom. Ja, nu får du fan lära dig det. Liksom. Men att man verkligen, alltså, just när man är i en grupp eller samarbete, så där, även kreatörer och PR och allting. Alla har ju sina skills liksom. Och plocka fram dem. Kommunikationsbranschen är ju väldigt uppdelad. Den är ju väldigt hierarkisk och det är väldigt så, det här gör jag och det här ska du göra och nu ska du ta hand om det här. Men det här är ju ett bevis på att när man jobbar tillsammans så blir eller så kan det bli väldigt bra. Tycker ni att kommunikationsbranschen ska fortsätta vara som den är, att den är väldigt uppdelad och hierarkisk och man har sitt, eller tycker ni snarare att man ska jobba för att det ska bli mer en gemensam grupp som gör allt tillsammans? Alltså, jag tycker väldigt mycket såklart att man ska blanda och våga och i alla fall i början så här, testa. Och jag tycker att många elever på Bergs är väldigt så här, multifunctional, att vi kan mer än bara våra program. Att man har liksom, olika roller och sen kan man ju alltid testa och sen finns det ju det här med att det är för många kockar i soppan och allt sånt där. Men bara att man vågar testa från början tycker jag är väldigt viktigt och att man vågar störa kreatörer och vice versa. Och typ bara säga hej, jag kan också, får jag vara med, ta lite plats och bara testa. Och sen kan det bli superdåligt eller superbra. Vad säger du, Olle? Nej men samma, det hänger väl på liksom individer. Ute på praktik har jag ofta känt så att så här, om en creative director är liksom bjuder in i mötesrummet bara, så här, bjuder in kanske någon som inte alls, det här kanske inte är, manipulera kanske inte texten är ditt huvudansvar, men ändå tar in den och liksom frågar vad, ta in vinklar och sådär. Så, när det har skett i rum liksom, så tycker jag att alltid att det blivit bundit ihop liksom, gruppen och sådär, för att det handlar jättemycket om att ha en bra stämning också. Det tycker jag typ är det viktigaste, att alla har kul och alla mår bra och känner sig sådär. Så absolut, det är väl jättebra utveckling i så fall. Men skulle du säga vad med din PR-bakgrund, vad kan du komma in med i ett kreativt sammanhang? Nej, men, alltså, jag tycker det är sjukt kul att få vara med från start. För innan är man väldigt lärd med att så här, de kreativa människorna sitter och gör sitt. Och sen får vi typ så här, kan ni göra ett pressmeddelande på det här? Eller kan ni spara lite PR-glitter? Typ make it happen. Ja, exakt. Och det blir mycket svårare om idén ibland inte ens har ett PR-värde från början. Liksom, man kan inte jobba med det. Men det kommer det alltid ha om vi får vara med från start. Och sitta och idea och säga att det här är kul, man skulle kunna utveckla det så. Och det är samma sak tänker jag med musiken, om jag ska släppa en ny singel. Då vill jag att mitt PR-folk ska känna sig inspirerade och peppade och förstå min vision. Och också känna sig insläppta i det. Alltså, det är också det som ni pratar om, att det ska kännas att alla får en plats och att alla har, det får inte vara den där hierarkin liksom, att bara strö lite glitter, utan ja, får man med dem från början så kan de göra sitt så bra liksom. Och då blir det en harmoni och då blir det jättebra. Då har vi bestämt det. Ja, men vi bestämmer det från och med nu. Vi är branschen innovatörer och underbara. Vilket fantastiskt samtal vi har haft. Vi är liksom så framgångsrika allihopa. Eller hur? Vi sitter här och bara osar framgång. Det är bara så. Det är så underbart. Vi får ett samarbete tillsammans. Allihopa. Ja, men det tänkte jag faktiskt när jag fick frågan att komma hit. Jag bara, men det här är jättekul liksom. Här kanske man kan hitta på något kul. Vi tar ett möte. Ta ett glas. Avstånd. Såklart, givetvis. Utomhus. Utservering. Men nu ska du få gå upp och köra två låtar. Ja. Nya singeln. Nya singeln och en gammal favorit.
Release me. Jag har redan rysningar. Lycka till. Och jag har Alex med mig också. Kom upp, Alex. Wow. Kör hårt.